Ja, idag faller hovrättens dom mot iranien Hamid Nouri som i tingsrätten dömdes till livstidsfängelse och utvisning för grovt folkrättsbrott och mord. 62-åringen Nouri dömdes mot sitt nekande för inblandning i massavrättningar av politiska fångar i Iran för 35 år sedan. Vi ska prata om detta nu med Elisabeth Frerå. God morgon. God morgon. God morgon. Ja, hur såg Hamid Nouris inblandning ut i massaken? Ja, det som hände 1988 i Iran var ju en veritabel massaker. Irans högsta ledare då, Khomeini, hade utfärdat en så kallad fatwa om att alla som inte underkastade sig i regimen skulle avrättas. 30 000 iranier avrättades på kort tid. Och Nouri hade en nyckelroll där. Han var biträdande åklagare i fängelset och han var den som så att säga, valde ut fångar som skulle dödas. Han har i vissa fall också fört dem till avrättning. Han nekar ju till detta, men tingsrätten ansåg att bevisen var övertygande. Flera andra fångar som överlevt massaken har pekat ut honom och han dömdes alltså till lagens strängaste straff för folkrättsbrott och mord. Ja, hur kom det sig egentligen att det blev här i Sverige så att säga? Ja, när det gäller folkrättsbrott så kan ju en domstol i vilket land som helst åtala en person oavsett så att säga, var brottet har begåtts eller vad förövaren eller offren har för nationalitet. Så att, det är fullt möjligt. Det som är ovanligt är att det sker medan regimen fortfarande sitter vid makten och det kan ju vara ganska svårt att gripa de här personerna. Men att Nouri kunde gripas i Sverige, det var för att privatpersoner i hans närhet lurade honom till Sverige helt enkelt med löften om en lyxresa med kryssningar och brudar och annat. Och när han landade på Arlanda så möttes han av svensk polis. Mm. Om hovrätten fastställer den här livstidsdomen mot honom, vad händer då? Det här är ju så himla känsligt fall. Ja, det här är otroligt känsligt fall. Det här är ett väldigt ovanligt fall. Det är första gången som den iranska regimen ställs inför rätta för folkrättsbrott, så att säga. Och det är extremt ovanligt och det är också kopplat till de svenskar som sitter fängslade i Iran, Johan Floderus och Jalali. Iran har ju använt länge gisslandiplomati, kallas det ibland, eller utpressning snarare. Man griper utlänningar, anklagar dem på oklara grunder för allvarliga brott och sen använder man dem som förhandlingschip. Och det är det vi ser nu. Timingen är ju ganska talande. Bara någon vecka innan domen mot Nouri kommer så anklagas Johan Floderus för spioneri i Iran och riskerar dödsstraff. Hur sannolikt är det då med en fångutväxling? Det här har ju inte skett i Sverige tidigare. Nej, det har ju inte det. Sverige har ju inte gjort den här typen av byteshandel med fångar tidigare. Men det är ju andra länder som har gjort det. Belgien till exempel släppte nyligen en iransk diplomat som dömts för terrorbrott i utbyte mot biståndsarbetare. USA har gjort motsvarande överenskommelser och släppt frysta iranska pengar i utbyte för att få ut sina medborgare. Så att det här sker ju, men det är ju och det finns ingenting i den svenska lagen som förhindrar det. Regeringen skulle ju kunna antingen benåda honom eller låta honom avtjäna straffet i Iran, vilket i princip innebär att han går fri. Men det här är ju oerhört känsligt, för det är ju ett val. Ska man rädda Johan Floderus eller ska man och därmed kompromissa med den svenska rättssäkerheten? Men du, Iran vill alltså väldigt gärna ha hem Hamid Nouri. Mm. Varför är det så viktigt för dem? Varför är han har stor betydelse för dem? Ja, det här är ju som sagt första gången som regimen ställs till svars för brott begångna mot den egna befolkningen i utlandet. Och det är ju en rätt kraftig signal om att de som begår folkrättsbrott förr eller senare kan komma att ställa sin förrätta. Och det här är ju något som andra länder naturligtvis kan ta efter. Så att det här är ju en oerhört kraftig markering. Och Iran hävdar ju att hela den här rättegången är en ogiltig process. Att Sverige inte har rätt att ta det här beslutet. Men vad skulle Nouri göra i Iran om han kom dit?
Ja, sannolikt skulle han ju gå fri naturligtvis förr eller senare. Men det här är ju en väldigt, väldigt komplicerad process hur det här ska gå till. Och ofta i sådana här fångutbyten så handlar det om flera personer i en uppgörelse. Men Jalali, den svenska iranske läkaren som har dömts till dödsstraff i Iran, han sitter ju också fast i Iran. Och där verkar det ju ganska osannolikt att Iran är villiga att släppa honom. Däremot skickar man ju då signaler om att Johan Floderus kanske man kan tänka sig att förhandla om. Men det här är ju otroligt politiskt känsligt för den svenska regeringen naturligtvis. Ja, det är det ju. Jag tänker om, säg då att man skulle få till någon fångutväxling här och svenska regeringen då skulle släppa Hamid Noury. Jag kan tänka mig att det skulle bli starka reaktioner från exiliranier i Sverige och för den delen i världen. Enormt starka reaktioner, för det här... domen mot Noury sågs ju som en seger över den iranska diktaturen, ett bevis på att rättvisan till slut kunde segra. Och framförallt då de som överlevde massakern och de som dödades, deras anhöriga, såg det här som ett oerhört viktig dom. Så att ett friande eller en fångutväxling skulle ju växla en enorm besvikelse. Inte för att exiliranier inte förstår de umbäranden som Johan Floderus nu tvingas utstå i det iranska fängelset. Det förstår man mycket väl. Han har ju hållits nu i över 600 dagar. Men man ser det ju som att man så att säga kapitulerar för diktaturen och också uppmuntrar Iran att fortsätta den här cyniska handeln och att kidnappningar helt enkelt lönar sig. Mm. Svea hovrätt har gått ut och varnat för att det kanske blir ordningsstörningar utanför domstolen idag. Vad vet du om det? Ja, det kommer nog vara mycket känslor utanför hovrätten idag oavsett utgången av den här domen. Det har utfärdats demonstrationstillstånd för exiliranier som naturligtvis är mot regimen, och det kommer hovrätten befarar att det blir stökigt. Man har bett sina anställda att jobba hemifrån idag om de som kan. Ja, det är ett intressant rättsfall och inte minst att koppla till de här svenskarna i iranskt fängelse. Tack så mycket Elisabeth Ferro. Vi ska se att domen kommer klockan 14 idag i Svea hovrätt. Du får den via tv4.se eller i TV4-nyheternas app.